Hej och välkommen hit till mitt webbinar som jag kallat Du behöver också göra film. Det här ska vi titta på under webbinariet. Varför behöver du göra film? Vem har nytta av det och när är det bästa sättet att påverka med? Varför gör du inte redan film? Det kan finnas flera orsaker till det här. Man tycker att det verkar svårt eller man tror att det tar lång tid att göra. Vi går igenom de vanligaste och vad man kan göra för att komma loss från den här situationen. Så kan du lyckas med video. Dina filmer ska ju konkurrera med proffsens filmer där ute i bruset på sociala medier. Vad behöver du kunna för att göra filmer som fungerar och vilken teknik behöver du? Vi går igenom hur du kan skapa en film, hur en process för att ta fram en filmidé kan se ut så att du inte behöver sitta och vänta på att en genial idé ska dyka upp. Vi tittar också på hur du kan använda video för att nå personliga mål. Video är ju inte bara någonting som du kan använda i ditt yrkesliv. Jag kommer att visa en film som jag gjorde då jag på ett framgångsrikt sätt sökte jobb för ett par år sedan. Så kommer det igång. Jag berättar här om mina lösningar för att du ska kunna komma igång med att göra film. Det är onlineutbildningar, det är mentorprogram, det är uppdragsutbildning för grupper ute på din arbetsplats. Tyvärr så kan vi inte ta upp några frågor i det här webbinariet då det är inspelat. Jag tänkte börja med att berätta lite grann om mig själv för att ni ska förstå hur det har betydelse för det sättet som jag lär ut video på. Jag har jobbat med rörlig bild ända sedan slutet av 80-talet och jag har haft en massa olika uppdrag inom det här området. Jag har bland annat skrivit och regisserat en tv-serie som heter Svenska slut som sändes på SVT. Jag har filmat och klippt ihop massor av tv-nyheter. Men framförallt så har jag gjort reklam- och informationsfilmer till företag och offentlig sektor. De allra flesta filmerna har jag gjort som enmansteam. Det vill säga, jag har både tagit fram idén till filmerna, jag har filmat dem, regisserat och klippt ihop dem. Ibland har jag också hamnat framför kameran som skådespelare, som här i tv-serien Midnattssol. Eller vadå, Jörgen Forsberg? Det börjar bli fan så... Eftersom jag tycker att det är så roligt att göra film och kan mycket om de här olika delarna så började jag för några år sedan att lära andra hur man skulle göra film. Kamera rullar, varsågod. Jag skapade en kurs som jag började åka runt och hålla över hela landet. Temat var hur man gör enkla filmer att lägga upp på sociala medier för att informera eller marknadsföra. För ett par år sedan så började jag också skapa onlineutbildningar där jag tog mina erfarenheter från den här kursen och skapade en utbildning som jag kunde genomföra via en lärplattform. Förra året så köpte Studieförbundet Vuxenskolan den här onlinekursen och jag fick även i uppdrag att producera en ny kurs till deras 2000 anställda i hur man kan använda sig av sociala medier generellt för att marknadsföra och nå ut med för en organisation. Den här kursen finns nu också i min kurskatalog, men idag ska vi fokusera enbart på hur man lär sig göra film. Så frågan är nu, varför ska du då alls göra film? Jag tänker så här att alla behöver vi ibland övertyga någon om någonting. Du kanske driver ett företag och vill öka försäljningen, eller så kanske du vill få fler människor att vilja jobba på er arbetsplats. Vad du än vill övertyga kring så är video ett av de kraftigaste verktygen som du kan använda. Och det här är ju inte så konstigt egentligen därför att video påverkar på flera plan samtidigt. Du kan ha snyggt filmade bilder, en drivande musik, en bra berättarröst och en berättelse som tittaren fastnar för. Allt det här sammantaget gör att video blir det medium som snabbast och med störst magnitud engagerar känslor hos de som ser dina inlägg och filmer. Och det är just det här med att engagera någon slags känsla som är så viktigt då man ska synas på sociala medier. Video ger också ett bättre resultat än text och bild. Har du en genomtänkt idé och utför den på ett sätt som inte ser allt för illa ut, ja då kan det fungera med en film som består av bara ett enda klipp. Du kommer att märka att redan de första filmerna som du skapar som nybörjare kommer att synas bättre jämfört med då du bara använder stillbilder och text.
Det är också så att du kan använda film till mer än du tror. Du kanske tänker att video bara är någonting som du kan använda för att informera eller sälja saker. Men jag kommer idag att visa dig att du kan använda det här till betydligt fler områden. Det är också så att alla kommer snart att göra film. Det här är på väg att bli ett sätt att kommunicera som kommer att finnas i alla människors liv. Nu lär sig alla barn i skolan att göra film. Och det här kommer att bli ett sätt att kommunicera på parallellt med att skriva en text eller att föreläsa kring någonting. Så frågan är egentligen inte längre om du ska göra film, utan mer vad du ska använda det till. Varför gör då inte alla film? Jag fick en del bra svar kring det i anmälan till det här webbinariet. Och jag har även frågat kursdeltagare som jag har träffat och kommit fram till att det här är de vanligaste orsakerna. Kanske känner du igen dig i någon av de här. Det verkar svårt att göra film. Men eftersom film kan se ut på så många olika sätt och ändå fungera, så kan alla lära sig att göra enkla filmer. Och även enkla filmer kan ge ett bra resultat för dig. Genom att du anpassar innehållet i filmerna och det sätt som du gör dem på utifrån den kunskap du för tillfället har, så gör du inte heller bort dig genom att lägga upp någonting som ser taffligt ut. Mycket av detta med att bli bättre på att göra film handlar också om att undvika att göra saker snarare än att bli bra på något. Det kan handla om att till exempel inte filma där det är dåligt ljus. Och bara genom att du bestämmer dig för att i fortsättningen låta bli att göra vissa saker, så kommer dina filmer att bli mycket bättre. En annan orsak till varför man ännu inte har börjat kommunicera med film kan vara att man tror att det tar lång tid. Och det här kan handla om att man tror att det tar lång tid att göra filmerna, eller att man menar att det tar lång tid att lära sig att göra film. Jag tar upp bägge dessa svar. Du behöver inte lära dig så mycket för att komma igång och göra enkla filmer, och därför så tar det heller inte så lång tid att göra det. Den utbildning som jag åkte runt och höll i Sverige, den var bara en arbetsdag. Och de onlineutbildningar som jag har tar också ungefär en dag att genomföra. Så det är en ganska liten tidsinvestering för att kunna komma igång att göra film. Många tycker också att de inte har tid att göra film. Man undrar hur man ska få in filmskapande i sin redan pressade arbetstid. Men det behöver inte alls ta lång tid att göra film. Jag ska visa exempel idag här på filmer som bara tar ett par timmar att spela in som fungerar bra ändå. Ibland är det till och med så att du kan spara tid på att göra en film istället för att skriva en text. Säg att du har ett nyhetsbrev till exempel som du ska komma ut till dina anställda med en gång i månaden. Ja, då kan du gå fortare att ställa upp kameran och spela in dig själv när du pratar istället för att sitta och skriva en text. När man tänker att det tar lång tid att göra film, så måste man också ställa sig frågan vilket resultat den investerade tiden ger i slutändan. Är det så att en film som ni producerar på en dag ger ett betydligt bättre resultat i fråga om försäljning eller antal besök till er webbplats, ja, då kommer det ju att ha varit värt att lägga ner den här tiden. En annan orsak till varför man ännu inte har kommit igång med att göra film är att man inte tror att man skulle kunna ha användning för det, eller att man inte vet vad för slags filmer man ska göra. Jag påstår att användningsområdet för film i princip är obegränsat. Och då jag åkte runt och höll mina utbildningar i Sverige, så brukade jag alltid börja dagen med att fråga kursdeltagarna hur man tänkte sig att man skulle använda film. Och varje dag så fick jag lära mig ett nytt användningsområde. Det kunde vara till exempel personalen på ett gruppboende för handikappade som ville dokumentera de boendes vardag för att i slutet av dagen kunna visa vad man hade gjort då för att stärka deras självkänsla. Och jag tror att när du kommer igång med att göra film själv, så kommer du också att upptäcka att du kan använda det här till betydligt fler områden än vad du hade tänkt dig från början. Du behöver inte ha talanger inom film för att kunna göra filmer som fungerar. Många upplever att det är svårt att komma på idéer kring hur man skulle kunna göra en film för att till exempel marknadsföra. Man tänker kanske att det krävs en speciell typ av personlig läggning för att kunna göra film. Jag menar att det inte är så. Med rätt metodik så kan vem som helst vaska fram bra idéer till sina filmer. Om en stund ska vi titta på hur en sån process att ta fram själva idén till en film kan se ut.
Vem kan då ha nytta av att kunna kommunicera med film? Alla förstås, men om man specificerar det lite närmare, så om någon av följande beskrivningar stämmer in på dig, ja, då är du definitivt någon som bör använda film som en del av ditt sätt att övertyga andra. Du driver ett mindre företag och vill kunna marknadsföra er verksamhet med video. Det är dyrt att beställa filmer av en videoproducent. Om du kan göra åtminstone en del av filmerna som ni behöver själv, så frigör du den kostnaden och dessutom så får du filmerna gjorda samma dag. Du jobbar som kommunikatör eller med marknadsföring och du vill kunna lägga upp filmer för att berätta om aktualiteter på er webbplats eller på sociala medier. Den som har utbildning inom kommunikation och marknadsföring saknar ofta kunskaper i hur man gör film. Genom att du skaffar dig de här kunskaperna så får du en bättre verkan i din kommunikation. Och du kommer också att bli attraktivare för arbetsgivare, eftersom i många annonser så efterfrågar man kunskaper i att göra rörlig bild även hos en kommunikatör. Det sätt som du framställer dig själv på är en betydande del av ditt varumärke. Om du har en verksamhet där kontakten med dig är en viktig del av dina kunders upplevelse, ja, då kan video vara ett bra sätt att visa lite mer vem du är. Ungefär som jag gör just nu. Du vill bli en bättre beställare av film. Genom att du lär dig mer om film så kommer du också att förstå hur er organisation kan använda video. Du kommer också att kunna se om en videoproducent lägger fram ett förslag till er på en film som är onödigt dyr. För vi som jobbar med film vill förstås ha ett så stort uppdrag som möjligt. Men det är inte alltid som man behöver göra en väldigt påkostad film för att det ska fungera. Ofta fungerar det med betydligt enklare filmer. Och det här kommer du att kunna se då om det är rimligt att lägga ner de pengar som en producent föreslår. Du vill kunna använda film för att nå personliga mål i yrkeslivet eller i privatlivet. Jag kommer att visa ett par exempel på filmer om en stund som jag har gjort för att nå personliga mål. Hur kan då den som inte är proffs lyckas? Ja, det finns alla möjligheter att du som inte har en flerårig utbildning inom film ändå kan göra filmer som når ut till många människor och påverkar dem. För bara 15 år sedan så hade vi inte de här möjligheterna. Då var man tvungen att köpa utrustning för hundratusentals kronor för att alls kunna producera video. Och då filmen väl var gjord så fanns det heller inte så många ställen att visa den på. Vad betyder det för dig nu som vill komma igång med att göra film? Hur kan du nå ut med dina filmer trots att du inte är proffs? Ja, den första orsaken till varför det är så är att du kan göra film med teknik som du redan har. Du har förmodligen allt som behövs för att kunna göra filmer av professionell kvalitet. Om din mobiltelefon inte är äldre än, säg, 5 år, så duger kameran i den gott för att göra filmer som du kan lägga upp på sociala medier. Gissningsvis så har du också en dator där hemma som du kan redigera dina filmer med. Och kompletterar du det här med en mikrofon för några hundra kronor så är du rustad för väldigt många situationer. Det finns många plattformar som du kan visa dina filmer på. Med 2 miljarder internetanvändare så kan du teoretiskt sett nå ut till alla de här personerna. Och med lite kunskaper så kan du också förstå hur du ska nå ut till de som är din målgrupp med dina filmer. Måttliga kunskaper räcker långt. Eftersom mycket av detta med att göra filmer som inte skaver i tittarnas ögon handlar om att undvika att göra vissa saker snarare än att bli jättebra på att till exempel filma eller klippa, så behöver du heller inte lägga ner mycket tid på att skaffa dig de här kunskaperna. Och du behöver inte heller ha någon särskild begåvning inom filmskapande. Det finns konventioner som du bekvämt kan luta dig tillbaka mot. Till exempel hur bilder är komponerade. Ja, genom att imitera hur professionella gör så kommer du långt med att övertyga. Och att ta fram en idé till en kort film som är så bra att den slår världen med häpnad, ja, det kan du förmodligen redan nu. Du kan också tillföra saker till dina filmer som höjer kvaliteten och gör att de ser ännu proffsigare ut. Du behöver till exempel inte filma allt själv som syns i dina filmer, utan det finns företag som säljer videoklipp som du kan använda för en låg kostnad.
På samma sätt så kan du köpa bra musik att lägga på dina filmer och du kan få en professionell berättarröst på en massa olika språk inläst för bara några hundra kronor. Allt detta sammantaget gör att du kan skapa filmer som ser mycket proffsigare ut än vad du skulle klarat av att göra själv. Vi ska titta på hur en process kan se ut när du skapar en egen film. Det här är en slags flödesschema och en metodik som gör att du inte behöver sitta och vänta på att det ska komma upp bra uppslag när du ska göra filmer. Låt oss säga att det handlar om en film som ska rekrytera ny personal till ert företag. Att få er arbetsplats så attraktiv som möjligt så att ni har många personer att välja på då ni ska anställa. Och när du sätter ner och funderar på hur ni skulle kunna göra en sån film, ja då kan det hända att du har tur och på en gång kommer på en jättebra idé. Grattis, då är det bara att sätta igång. Men ibland så går den kreativa processen lite trögare och då behöver man vara lite mer metodisk för att komma på hur filmen ska göras. Så här brukar jag göra. Låt oss börja med att titta på vilka fördelar som finns med ert företag för den som ska jobba här. Vi säger att man har stor frihet, man kan jobba hemifrån 4 dagar per vecka. Det finns goda utvecklingsmöjligheter på det här företaget. Man kan få en gratis intern utbildning. Kollegorna är bra. Undersökningar visar att det är hög trivsel på företaget. Det är ett meningsfullt arbete med tydlig nytta för kunderna och ni tar också ansvar för helheten. Man får ha en elbil som tjänstebil. Allt det här är fördelar och bra saker som ni vill lyfta fram då ni ska göra den här filmen. Det här vill ni få in i filmen på ett bra sätt och också visualisera så att det ser bra ut i filmen. Nästa sak att fundera på då är hur ni ska göra filmen och hur omfattande ska den vara. Det vill säga hur lång ska den vara och vad får den kosta att göra. Ska ni ha personer som blir intervjuade i filmen? Ska ni ha personer som pratar direkt i kameran istället? Ska ni ha en berättarröst som ledsagar tittaren genom filmen? Eller ska ni informera med textskyltar? Det går förstås också att kombinera de här olika sätten att föra fram informationen på i er film. Ni behöver också fundera på hur lång den här filmen ska vara. Räcker det med en version som är kanske 5 minuter? Eller kommer ni också att behöva ett par kortare versioner för att marknadsföra på sociala medier? Säg att ni kommer att behöva 2 stycken 15 sekunders filmer också. Och ni behöver också fundera på vad kommer den här filmen att kosta? Även om ni spelar in filmen själv och inte använder någon extern producent så blir det ju ändå en kostnad genom att det tar tid att göra filmen. Och det kan ju också tillkomma externa kostnader om ni hyr in personer som jobbar med filminspelningen tillsammans med er eller personer som syns i filmen. Ska ni till exempel hyra in Peter Stormare så blir ju budgeten en helt annan. Låt oss säga att ni då ni har suttit ner ett tag och funderat kommer fram till att det här ska bli en 5 minuters film där era medarbetare talar direkt i kameran, de går runt på arbetsplatsen och berättar. Och ni har också en del information genom texter i filmen. När ni gör de här intervjuerna med personerna som ska vara med i filmen, då gäller det att ställa frågor som leder in dem på den typ av svar som ni vill ha. På vilket sätt känner du att det arbete du gör är meningsfullt? Hur går det till på ert företag då någon ska gå en intern utbildning? Vad är det bästa med att jobba här? Men eftersom ni har beställt att er film bara ska bli 5 minuter lång och svaren från de här 5 personerna är 3 minuter var så kommer inte alla att kunna vara med i filmen. Ni väljer alltså ut bara de personer som har de bästa svaren. Och vad gäller kostnaden så kommer ni fram till att den här filmen kommer att ta 1 dag att spela in och det kommer att vara 2 personer i teamet under själva inspelningen. Den här typen av flödesschema kan man ha när man ska ta fram idéerna till sina filmer. Då behöver man inte sitta och vänta på att det ska dyka upp bra idéer. Och man behöver inte egentligen ha en särskilt kreativ läggning i sin personlighet. En grundfråga då man jobbar fram en idé på det här sättet är förstås alltid vad gör sig bäst på bild i en film? Vi ska titta på några reklamfilmer för sociala medier och hur de är gjorda. Och det här är filmer som jag har gjort till företag
men också en film som är gjord av kursdeltagare som har gått mina utbildningar. Vi börjar med den här filmen som jag gjorde för ett hotell i Stockholm, och profileringen på det här hotellet var att man skulle kunna leva lite vildmarksliv mitt inne i stan, så de hyrde ut kajaker till sina hotellgäster. Ja, det här var ett exempel på en film där jag hade planerat bilderna innan. Inte exakt vilken storlek de skulle filmas och från vilket håll, men vad man skulle se. Och bilderna i den här filmen ligger ju också i en viss ordning. Hon checkar in i början på filmen, sen så paddlar hon kajak och sen så äter hon middag på restaurangen. Vi kan också se att i varje scen så filmade jag vidare och tätare bilder, så att man sen i redigeringen kunde välja på vilket sätt man skulle klippa mellan de här bilderna. Det här är också ett exempel på en film som är gjord med enmansteam. Jag var den enda som var med i filmteamet under inspelningen. Och det här är också en film som inte har ett bärande ljud. Vi hör ju bara musiken i filmen, så vi behövde inte spela in något ljud under inspelningen. Titta också på det sätt som jag har filmat på. Eftersom jag visste att klippen i den här filmen bara skulle ligga ungefär 3 sekunder, så har jag gjort en liten kamerarörelse i de allra flesta bilderna. Jag går antingen framåt lite grann där jag filmar, eller åt sidan. Och många bilderna ligger också lite grann i slow motion med lite lägre hastighet. Och det här är ett vanligt sätt att göra reklamfilmer på nu för tiden. Den här filmen tog 5 timmar för mig att spela in. Och skulle den ha varit kortare, säg 15 sekunder, ja, då skulle det inte tagit mer än ett par timmar att göra den här filmen. Det tar förstås länge tid för den som är ovan, men det ger i alla fall en uppfattning om att det inte tar så lång tid att göra den här typen av enkla reklamfilmer. Så det är ett bra exempel på en film som man kan göra själv på så sätt att det görs med ett enmansteam. Du behöver inte ta något ljud egentligen, och du kan använda befintligt ljus i alla situationer. Nu ska vi se på en film som en av mina kursdeltagare gjort. Det är Erika på ett företag i Stockholm som jobbar med brandsäkerhet. De har gjort en instruktionsfilm om hur man släcker eld om det börjar brinna på spisen. Och har man den här typen av tjänster och produkter, ja, då är det en bra idé att lägga upp instruktionsfilmer. Då framstår man som att man är en organisation som vill dela med sig av värdefulla kunskaper. Det här var också ett bra exempel, tänker jag, på en film som är rätt så lätt att göra själv. Det är 1 eller 2 bilder bara filmade från ett håll i filmen. Och det är förstås en del arrangemang med att dramatisera en sån här situation och göra en eld. Men där hade ju företaget en färdig testmiljö som man kunde använda. Och det här företaget har också spelat in filmer där personalen på ett eller annat sätt skådespelar och gör det lite roligt. Och känner man att det är kul att göra såna här saker, så är det också ett bra sätt att skapa ett mer personligt uttryck i sina filmer.
Lite grann som ICAs reklamfilmer, fast med en annan budget förstås. När du har lärt dig att göra film så kommer du också att förstå att det här kan du använda på andra områden i livet än i ditt yrkesliv. Jag har själv använt film massor av gånger för att nå olika typer av personliga mål. Vi ska ta och titta på ett par av de filmerna här idag. Men först ska jag visa en film som jag gjorde åt en granne till mig som behövde hitta en ny bostad. Hej, jag heter Hassan Ali. Jag kontaktar er för att jag letar efter ett rum eller mindre lägenhet. På vardagarna studerar jag på Kungfux. Och mitt mål är längre fram att bli sjuksköterska. På helgen jobbar jag på äldreboende. Och där hjälper jag gamla på olika saker. Hej, mitt namn är Pontus Wikström och jag har bott granne med Hassan en tid. Jag känner inte Hassan jätteväl, men jag kan berätta i alla fall att han är inte en hyresgäst som lever om på nätterna eller lämnar soppåsar utanför dörren. Han hälsar också trevligt varje gång som jag träffar honom. Kontakta mig om ni har ett ledigt boende, nu eller längre fram. Vi hörs. Den här filmen använde Hassan för att hitta en ny lägenhet. Han bifogade den i det mejl som han skickade ut till olika privata hyresvärdar här i Luleå. Och han lade också upp den på Facebookgrupper där man söker lägenhet. Filmen fick massor av delningar, mycket fler delningar än de andra inläggen som fanns med bara text och bild. Att den här typen av film kan fungera bygger ju på att vi kan tolka personens kroppsspråk som är med i filmen. En hyresvärd kan förstå att det här är en person som förmodligen inte kommer att slå sönder lägenheten. Och jag är ju också med som en referens där till Hassan. Så fördelen med video är alltså att man kan förmedla ett bra intryck av sig själv under omständigheter som man själv kontrollerar. Och det här är användbart i många olika situationer. Nu ska vi se en film som jag själv gjorde då jag sökte jobb för ett par år sedan. När covid-19 svepte in över landet 2020 så blev det svårt för mig att fortsätta hålla mina platsförlagda utbildningar. Människor fick ju inte samlas i grupp helt enkelt. Det blev därför nödvändigt för mig att försöka hitta någon annan inkomstkälla och jag bestämde mig för att börja leta efter en anställning. Jag hittade ganska snart ett jobb som marknadskommunikatör på en branschorganisation för besöksnäringen här i norra Sverige och bestämde mig för att söka det jobbet. När jag tittade på den här platsannonsen så stod det dock att man önskade att den som sökte hade en universitetsutbildning inom kommunikation. Jag är utbildad inom video och tv så det här stämde inte riktigt med vad man önskade. Jag hade ju ändå en del erfarenhet av marknadsföring och kommunikation i och med att jag hade jobbat med marknadsföring till mitt företag och byggt en del webbplatser. Så jag tänkte att jag skulle söka det här jobbet ändå. Och för att övertyga dem om att jag var lämplig för det så bifogade jag en film där jag i princip gick igenom platsannonsen och hur väl det de efterfrågade stämde med min bakgrund och mina kunskaper. Vi ska ta och titta på några minuter från den här filmen. Vi tittar också lite grann på listan meriterande. Digital marknadsföring, online marknadsföring. Jag har jobbat med att marknadsföra mina kurser som jag åkt runt och håller i Sverige och som jag har online utbildningar till. Här har då mitt ansvar varit att ta fram annonskampanjerna, de reklamfilmer som ska ingå i dem, de annonser som ska finnas, texterna i annonserna, att via Facebook och Instagrams annonsverktyg och Google också leta upp rätt målgrupper, att köra AB-test för att se hur annonsen ska se ut och att sedan optimera det här. Den här filmen placerade jag på en webbplats där jag också hade en del annan information, till exempel på filmer och webbplatser som jag hade byggt. Man kunde också ladda ner ett CV och ett personligt brev där. Och tanken var att den här webbplatsen skulle bli en generisk ansökan som jag kunde använda för att söka olika typer av kommunikatörstjänster.
Så blev det dock inte, för bara några dagar efter jag hade skickat in min ansökan så hörde det här företaget av sig och berättade att man ville anställa mig. Och det här utan att alls ha träffat mig egentligen, utan att ha gjort någon anställningsintervju. Arbetsgivaren blev också imponerad av den ambitiösa ansökan som jag hade gjort. Och varför det här fungerar är ju för att arbetsgivaren får en känsla av att hur det kommer att kännas att sitta och prata med den som söker jobbet under en anställningsintervju. Och gör man en sån här film så berättar det också någonting annat, nämligen att man är en ambitiös person som är beredd att gå nya vägar för att nå sina mål. Egenskaper som är attraktiva för de flesta arbetsgivare. Och tack för att jag gjorde den här filmen så kunde jag alltså få ett arbete i konkurrens med andra personer som var mer meriterade och hade en mer relevant utbildning än mig. En anställningsintervju kan ju också vara, som många av er kanske vet, ett tillfälle då man är lite spänd och kanske inte framstår som sitt bästa jag. Men genom att göra en film så kan du alltså göra flera inspelningar tills du är nöjd med det sätt som du framträder på i filmen. Nästa film jag ska visa är en film som gjordes till bara en enda person. År 2015 så drabbades min mamma av en allvarlig sjukdom och läkarna gav henne ett eller högst ett par år kvar att leva. Och för att min mamma skulle förstå hur stor betydelse hon hade haft för oss så bestämde jag mig för att spela in en film till henne. Filmen var enkelt gjord. Hennes syskon, barn och barnbarn pratade rätt in till kameran och sen la jag på lite musik på det. Vi ska ta och titta på en bit från den här filmen. Älskade stora syster, du har funnits i mitt liv i många år. Och ju längre tiden har gått, desto närmare har vi stått varann. Det skiljer ju dock 8 år mellan oss och vi hade inte så mycket gemensamt från början när vi var små. Farmor, tack för att du alltid har funnits där för mig. Jag har kunnat prata med dig om problem och svårigheter och du har alltid funnits där för mig och fått det känns lättare och bättre. Jag minns när jag var liten och jag måste sova över hos dig. Du är så gästvänlig och godhjärtad. Det är inte alla som har haft turen att ha en så bra farmor i sitt liv som jag har haft. Och vi har till och med haft så bra kontakt att det känns som att du har varit en tredje förälder för mig. Min mamma blev oerhört glad när hon fick den här filmen. Hon tittade på den 100-tals gånger där på sitt omsorgsboende. Jag tror att det här kan ha varit bland de bättre saker som jag har gjort för någon annan människa. Och jag vet ju också att det var för att det var just en film som det här blev så bra. Om jag ska summera den här delen av webbinariet nu så blir slutsatsen att du kan använda film till långt fler saker än du tror. Och film kan bli ett av dina viktigaste verktyg för att nå mål både i ditt yrkesliv och privatliv. Hur kan du då komma igång med att göra film? Hur kan du förstå vilka kunskaper som behövs och hur skaffar du dem? Ja, som alltid om man ska lära sig någonting nytt så är det inte helt enkelt att förstå exakt vad man behöver lära sig för att kunna allt det här nya. Allt som du behöver veta för att komma igång och att göra egna filmer finns förstås där ute på internet som gratis information som du kan leta fram. Det här kommer förstås att ta lång tid att hitta och det kan vara så att du också lär dig fel saker på det sättet. Eller att du lägger ner tid på saker som du inte har någon användning för. En bättre idé kan det vara att lära sig av någon som vet vad du behöver kunna och som lagt upp all den här kunskapen i en snitslad bana. Jag har själv gått onlineutbildningar då jag har velat lära mig någonting nytt. Jag har till exempel gått en onlineutbildning i hur man gör onlineutbildningar. Jag minns hur oerhört tacksam jag var över att någon hade lagt upp allting jag behöver veta i rätt ordning så att jag snabbt kunde komma igång efter utbildningen. Jag är förstås inte den enda i världen som kan lära dig att göra film. Det finns ju massor av utbildningar där ute. Så varför ska du välja just mig och mina kurser? Ja, förutom att jag är trevlig och tycker om att se människor att växa så är det här mina huvudargument. Jag har en lång erfarenhet av att göra film som enmansteam. Och det här är ju det sättet att göra film på som du förmodligen kommer att använda dig av då du kommer igång. Jag förstår de utmaningar som du har då du ska göra egna filmer. Jag har en bra erfarenhet av att utbilda. Min onlinekurs bygger på en kurs som jag har hållit för över 1000 personer i platsförlagda utbildningar.
Och de flesta var väldigt nöjda med den här utbildningen. Och vi kan anpassa utbildningen efter dina behov. Jag har onlinekurser som du gör helt själv eller med personlig handledning. Jag har mentorprogram där jag blir din coach under en tid. Du kan få rådgivning och support när du sedan har kommit igång med att göra film. Och jag kör också uppdragsutbildningar där jag kommer ut till er arbetsplats för att hålla kurser. Det här gör att du köper varken för mycket eller för lite då du köper en av mina utbildningar. Vi ska ta och titta lite på hur mina kurser och program är upplagda. Min grundkurs har jag kallat Video för sociala medier. Och tanken med den här utbildningen är att mindre organisationer med en begränsad budget för marknadsföring ska kunna skapa nästan alla sina filmer själv istället för att köpa in dem från en extern producent. Så här går det till att gå en onlinekurs hos mig. Du börjar med att titta på en serie videolektioner kring ett ämne, till exempel filmernas uppbyggnad. De här filmerna de är mellan 2 och 20 minuter långa. Och det här är illustrativa och pedagogiska filmer som består av levande videobilder. Jag ska visa en bit av en film här som visar varför det är så viktigt att filma videoklipp av flera storlekar då man samlar in sitt videomaterial. De allra flesta filmer som du ser är uppbyggda av flera olika videoklipp som har varierande bildutsnitt och längd, och de är också filmade ifrån olika håll. Men hur gör man då för att omvandla det man ser eller en vision man har i huvudet till konkreta videoklipp som man sen kan spela in? Hur ska man välja ut de bilder som ska ingå i ens film? Ja, det handlar mycket om att förstå när man behöver vara närmare det man filmar och när det istället är bättre att vara längre ifrån. Men också var man ska stå för att visa det som är viktigt just då. Den här processen ser förstås olika ut om du är ute på inspelningsplats och har en pågående händelse som ska dokumenteras. Låt oss ta en tennismatch som exempel på något som du inte kan gå in och styra upp för din inspelningsskull. I det här läget så handlar det förstås om att hänga med i det som händer och försöka få så många användbara bilder som möjligt. Om du istället sitter hemma vid ditt skrivbord och försöker visualisera hur den film som du ska spela in ska se ut, ja, då kan du mer i lugn och ro planera inspelningen och de bilder du ska använda. När det gäller beslutet om man ska använda en tätare eller en vidare bild då man filmar något, så är det ju vad man vill visa för tittaren som avgör det här. Låt oss titta på ett skeende som jag spelade in som vi sen ska göra om så att det blir en intressant film. Här har jag filmat Alma. Hon kommer gående med Hampus. Hon lägger ner honom på golvet. Sen går hon bort här för att leta efter en leksak till honom. Hon hittar den inte riktigt. Och sen går hon ner på knä och ger leksaken till honom. Så här kan det se ut om man bara står en bit ifrån och filmar det man ser i en enda stor vid bild. Visst är det ganska tråkigt att använda bara en bild på det sättet. Och att hon letade efter leksaken i en halv minut. Ja, det gjorde ju att jag var på väg att titta på något annat i alla fall. Låt oss titta på hur det här kan se ut om vi istället använder oss av flera videoklipp filmade från olika håll och i olika utsnitt. Mycket intressantare, eller hur? Genom att spela in samma händelse i flera olika bilder filmade från olika håll så kan vi i den färdiga filmen välja att visa det som just då är mest intressant. Förutom att vi nu också bättre fick se ansiktsuttrycken hos personerna i filmen så förändrades även uppfattningen av tiden genom det sätt som filmen klipptes ihop.
Efter lektionerna så får du svara på några kontrollfrågor. Du får svar på dina frågor direkt och ibland får du också extra information. Du får spela in några övningsfilmer under kursen. Här får du göra filmer efter ett färdigt manus, men du får också hitta på ett par egna filmer. Du kan om du vill få individuell återkoppling under kursen på de filmer som du spelar in. Är det någonting som du inte förstår så kan du ställa frågor i det forum som finns i lärplattformen. Och min ambition är att du snabbt ska få svar om du kör fast någonstans. Den här kursen är uppbyggd i 5 avsnitt och du kan ta de här lektionerna precis i det tempo som passar dig. Jag ska gå igenom här vad de olika avsnitten innehåller och vad jag tycker att det är viktigt att du lär dig för att kunna komma igång med att göra film. Vi börjar med att titta på vilka olika typer av filmer, korta reklamfilmer, instruktionsfilmer, filmer med intervjuer och vidare som finns. Vi går igenom hur de här filmerna är uppbyggda och hur man kan använda dem. Vi går också igenom hur du på bästa sätt använder din mobiltelefons videokamera. Och den här delen av kursen har jag förresten lyft ut och gjort till en gratis kurs som du kan gå. Du hittar den i min utbildningsportal. I avsnitt 2 så går vi in närmare på hur du berättar med video och hur en film är uppbyggd. Vilka bilder behöver man spela in för att filmen ska bli levande och intressant? Var ska man stå när man filmar? Och hur ska man placera människor i bild för att det ska se bra ut? Och du får också spela in och klippa ihop den första filmen i din mobiltelefon med en redigeringsapp. Du får lära dig hur du tar ett bra ljud och hittar ett bra ljus till dina filmer och hur du använder en mikrofon. I det andra avsnittet går vi också igenom grunderna i hur man redigerar film. Till exempel hur du lägger bilder över en person som pratar men behåller ljudet av personen. Och hur du lägger text på dina filmer. I det tredje avsnittet så får du spela in en film efter ett färdigt manus. Och då jag haft mina platsförlagda utbildningar, då har det verkligen varit en övning som fått det att lossna för många vad gäller hur man ska tänka då man gör film. Dessutom har man haft väldigt roligt. Så här kan det se ut om man har klippt ihop sin film. I det fjärde avsnittet så får du spela in ett par övningsfilmer som du själv tar fram innehållet till. I den ena filmen så lär du dig hur man jobbar med tidsförkortning i filmer. Det här är något som man behöver göra för att filmerna inte ska bli alltför sega. Och i det sista avsnittet tittar vi på var någonstans du kan publicera dina filmer och hur du anpassar dem efter de olika plattformarna. Vi går även igenom vad du behöver tänka på när du tar fram en filmidé som ska klara bruset av informationen på sociala medier. Och du får också tips kring vad du ska tänka på när du köper utrustning och programvaror. Samt var någonstans du hittar bra gratis musik och videoklipp till dina filmer. Vill du göra en mer ambitiös satsning för att lära dig att göra film så har jag någonting som jag kallar för mentorprogrammet. Du börjar här då med att gå onlinekursen Video för sociala medier och sen får du handledning i 6 månader. Hur den här handledningen ser ut, det beror på hur dina kunskaper är och vad du vill använda film till. Men vi börjar i alla fall med att göra en analys av dina kunskaper och dina mål med att göra film. Sen får du gå onlinekursen Video för sociala medier så att du får lite teoretiska kunskaper. Du får återkoppling på dina filmidéer innan du spelar in dem. Och vi diskuterar och jag föreslår saker som förhoppningsvis kan göra filmen bättre. Vi ser helt enkelt till att du har ett bra underlag och en tydlig och genomförbar idé innan du går ut på inspelning. När du sedan har klippt ihop din film så tittar jag igenom den och ger dig återkoppling tills du är nöjd med den. Och kör du fast någonstans i redigeringsprogrammet till exempel så kan jag via skärmdelning visa hur du kan komma vidare. Utifrån de filmer du gör så ser vi vad du behöver utveckla och var du eventuellt skulle kunna ta in andra resurser i ditt filmskapande.
Kanske är du bra på att ta fram ett tydligt och intressant innehåll i dina filmer, men har svårare för att filma dem på ett snyggt sätt. Skulle då en lösning för dig kunna vara att hyra in en fotograf för att göra dina filmer och sen så klipper du ihop filmerna själv? På så sätt så kan du få en bra kvalitet på dina filmer utan att det kostar lika mycket som om du hyr in en videoproducent hela vägen. Vi korrigerar helt enkelt vad du behöver lära dig under resans gång. Och när det har gått 6 månader så har du förhoppningsvis blivit så säker på att göra film att du är självgående och utan större tveksamheter startar upp och genomför produktioner av professionell kvalitet. Ibland så vill man lära sig något av en riktig människa ute i verkligheten och därför så har jag också uppdragsutbildning för grupper på arbetsplatser. Och det här är en slags hybridutbildning där du först tittar på videolektioner för att bättra på dina teoretiska kunskaper. Och sen kommer jag ut till er och vi har en dag med i huvudsak övningar där ni spelar in och klipper ihop filmer i mobiltelefonen. Jag har 2 kurser. Den ena är en kurs i att skapa film och den andra är en kurs i att redigera film. Kursen i att redigera film kräver lite mer resurser så där kan jag inte ta in lika stora grupper. Men jag kan ta in 21 personer i kursen i att skapa film och 6 personer i kursen i att redigera. Så, frågan är nu vad du väntar på efter att ha lyssnat på mig en stund. Jag ska ge dig de 3 viktigaste argumenten för att du också behöver komma igång med att göra film utifrån det som jag har gått igenom idag. Och det första är att du kommer att få ett bättre resultat. Ska du marknadsföra eller informera om någonting, ja då kommer video att synas mer än om du bara använder text och bild i dina inlägg. Och det här kommer det att göra även om dina filmer är enkla. Det andra argumentet är att alla kan göra film. Det är inte svårt därför att det du behöver lära dig för att göra enkla filmer som fungerar tar inte lång tid att lära sig. Och att göra enkla filmer tar inte heller lång tid, så alla har tid att använda film. Och det tredje argumentet är att du vill inte vara en av de som inte gör film. Om en av dina arbetsuppgifter är att övertyga, ja då kan du inte vara utan film som ett av dina verktyg. Allt mer av innehållet på internet är rörliga bilder och alla behöver vi förhålla oss till det här på ett eller annat sätt.